ingå i äktenskap med varandra och äktenskapet bygger på kärlek och tillit. Eftersom ni har förklarat att ni vill ingå i äktenskap med varandra så frågar jag, vill du, Siad Kavash, ta denna Cinema de Lourdes Frandenas Vargas till din hustru och älska henne i nöd och lust? Ja. Vill du, Cinema de Lourdes Frandenas Vargas, ta denna Siad Kavash till din man och älska honom i nöd och lust? Yes. Hörde det? Ja. Jag förklarar er nu för äkta makar. Slagens fan på den lägare woman we over town that's for to me. Nu tar det där om det. Innan. Så! Varsågoda!